21 och 17 Beräkna utan räknare. Så har vi 10 på till 3, det är 1000. 10 till 3, det är också 1000. Eh, kanske det är det bättre om jag gör så här. Faktorn först. Faktor form först. 10 på till 3, samma sak som 10. Multiplicera med tio, multiplicera med 10. Så får ni 1000. Så har vi 1000 plus 1000 plus tusen är lika med två tusen. B. Anför. Vi har tio på till fyra. Samma sak med tio multiplicerar med tio multiplicerar med tio multiplicerar med tio plus tio multiplicerar med tio. Den här är tio, äh, tio tusen. plus vi. 10100c 10 si. upphöjt till negativ 2 är samma sak som en 10 upphöjt till två delar. Samma sak som en gånger 10 multiplicerat med 10 så har vi samma sak som en hundradel. Då. Så har vi en hundradel plus en hundradel Alltså en hundradel plus 100 hundradel så får vi två hundradelar eller, eller en och 50. Eller 0,02 om ni vill ha den. Och den här nu då, D. Har inte plats riktigt. Den är sen. liten Om ni vill som ni sagt där, 0,02. Om ni vill det. E, en annan penna. D så har vi 10 upphöjt till negativ 1 är samma sak som en tiondel upphöjt till 1, det är samma sak som en tiondel. Och den här har vi gått igenom redan, samma sak som en hundradel så har vi en tiondel minus en hundradel. Om jag förlänger den här med 10 så får vi 10 minus 1, 9 hundradelar eller 0,09 om ni vill använda decimaler.